Jeg har åkt til sammen med mine kompiser og mine lærere til Kallestad på torsdag. Vi åkte med minibuss der vi tittet til sammen på en teater. Teateren handlet om gamle Frankrike. Den handlet om kjærlighet, krig og fattige mennesker. De gjorde mange saker, de sjøng og dansede. På lunsjen åt vi god mat, makaroner med salat. Og drikka mjölk efter lunsjen tittade vi på diaturen igjen. Diaturen slutade klokken 3. Jag tyckte mycket om diaturen, därför det hände mycket olika saker. Jag skrattade och var ledsen flera gånger. Efter teatern tog allihopa en bild tillsammans utanför teaternhuset. Klockan 15:30 kom vi tillbaka till Forshaga med minibussen.